Ja, TikTok-video, om vi såg in på lite när de prankar varandra. Det är rätt vanligt i Asien, i Kina, där omkring. Ägg, nu är det inte det här skalat. Och wasabi. Så. Hur jävligt kan det bli? Vi tar skala det här ägget och sen så ska vi preparera och provsmaka och se. Lite wasabi i ägget, vad säger ni? Är det någonting ni skulle vilja testa på att göra? Det är inte så konstigt. Jag kan tänka mig att det blir starkt som attans. Det här är ett hårdkokt ägg. Så. Är den fri från skal. Här har vi då en grillpinne. Eller sån här, ja, som är grillspetspinne. Så vi gör ett litet hål här. Preparerar den. Så jag har stoppat in den en bra bit. Och sen var den här wasabi. Hur ger det mig? Och hur... Så. Här har vi lite grönt i den. Jag tror nog att jag har tagit mer än vad jag kommer tycka att det är roligt. Och så har jag då sett att de petar till lite grann sådär. Jag vet att det här är starkt, men om vi... Kan man dölja det? Nej, det går inte att dölja, men skitsammans. Så. Hur jävligt kan det bli när jag kommer till... Wasabin som är här. Antingen så stoppar man in hela ägget i munnen och tar det här som en utmaning. Är det någon fler där ute som vill vara med och utmana mig på att käka sånt där ägg som jag ska göra just nu? Det hade varit kul om någon tittar där ute, någon annan youtuber som gör ett hårdkokt ägg, gör då ett hål i ägget, sprutar in wasabi, nu kör vi. Det smakar verkligen wasabi, men så jävligt var det väl ändå inte. Det blir en angenäm smak. Vi gör ett ägg till och stoppar in den i munnen också, bara för att nu ska vi käka med wasabi. Så två ägg handlar det om. Så det här prankar de varandra. De stoppar wasabi både ditten och datten. Så. Kör vi väl på en liten omgång wasabi till. Så, nu kramar vi i lite extra, så. Om vi nu stoppar den här och känner efter och... Det var verkligen wasabi på den. Ja, men det är väl lika bra att köra. Ägg nummer två med wasabi i. Smakat värre saker i mitt liv. Kommer näsan. Jag hade inget annat som stoppade upp det stickande som ägget. Så pranka på där ute med andra. Med wasabi äggen, gör ett hål i dem, spruta in, har ni tillräckligt tillgång till den här pump utan kanyl, alltså. Vi köper på apoteket, milliliter spruta, så dra upp wasabi, spruta in en centimeter sådär. Så kan det bli lite rolig överraskning.
Så tack en gång för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerat er. Gör ett litet bus där ute. Så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Ciao!